Hej allesammans, välkomna tillbaka till min kanal. Och idag ska vi testa inget mindre än Charlotte Tilbury's nya foundation. Det här är en riktigt, riktigt omtalad foundation. Jag älskar Charlotte Tilbury, det är för er som inte vet ett lyxmärke ifrån England. Och Charlotte Tilbury är en riktig, ska man säga, kändis makeupartist. Alltså hon har varit i gamet länge. Så hon har sjukt höga krav. Hela märket är väldigt så här mjukt och soft glam. Och ja, jag är i alla fall skittaggad. Jag har köpt den här nya foundation i 1 neutral och 3 neutral. Det fanns också en 2 däremellan. Så jag köpte i hopp om att det ska täcka det mesta utav min range. Utöver det så har jag lite andra saker. Jag har bland annat den här cream contour och ett cream blush. Jag har deras Nudegasm face palette som jag har varit så nära att klicka hem så många gånger. Och massa med grejer. Så vi kör ett litet full face av Charlotte Tilbury idag alltså. Med ett wear test på den här Charlotte Tilbury's nya foundation. Om ni undrar, jag har naglar! För er som inte hängde med, precis i början av kalendersäsongen, alltså augusti, september eller någonting, så fick jag en allergisk reaktion på akryl. Och det betyder att jag inte längre kan använda akryl, men jag har haft gelé tidigare och varit jättenöjd. Så nu har det gått tid, läkaren sa att jag skulle vänta de här månaderna innan jag testade igen så att all typ så här allergisk reaktion i kroppen har lagt sig. Och nu har jag byggt idag på morgonen, eller jag har inte gjort det själv, jag har varit och fått dem gjorda. Gelénaglar. Så att jag hoppas att de här, än så länge så känns det bra. Vid den här tidpunkten, alltså någon timme efter att jag byggde akrylnaglarna, då var jag svullen och röd och kliig. Och det är jag i alla fall inte hittills. Så I'm very excited. Men om ni då undrar så kommer det inte vara naglar i alla kommande videor här. För att jag har spelat in lite i förväg för den här videon. Så det kommer lite blandat liksom. Nu hoppar vi in i den här videon med Charlotte Tilbury. Och som ni vet så håller jag fortfarande på med inställningarna på min kamera. Idag testar jag för första gången att filma i 4K. Och ni får jättegärna säga vad ni tycker om kvaliteten på den här videon. Men nu hoppar vi in i videon. Det första vi ska göra är det här. Det här är Charlotte Tilbury's, eller Charlotte's Magic Cream. Och det här är typ, det här är liksom startar med Charlotte Tilbury. Det är den här som hon blir världskänd för. Och den här har hon liksom från början, hur fan kom in i kartongen då? Ja, åh, so fancy, wow. Det här är liksom det, hon kokade här upp den här typen i sitt kök. Och sen har det liksom blivit en stor säljare. Det här är inte ett helt första intryck för att jag har haft några små förpackningar på den här. Det här är 30 ml tror jag. Är du 30 ml? Jag tror det. Jag måste bara kolla. Ja, spelar ingen roll. Ja, jag vet inte. Jo, 30 ml ja, precis. Och det här är som sagt liksom en kultprodukt utan dess like. Och det här är en superhärlig kräm. Den är väldigt, väldigt dyr. Jag skulle inte säga att det är en sån här kräm som alla måste ha. Utan det är typ som en sån här produkt. Du vet, den är så himla god. Den är lite som jag har pratat mycket om senast. Ni vet, Sensai's sleeping mask. Den kostar 2 500. Det är inte så att den är ett måste för alla. Men det är ju en jävla trevlig kräm. Så har man råd så är det bra. Så här ser den ut. Och det är en lite fetare kräm. Jag har lite här på det här locket som inte jag ska ha kvar. Oj, nu ska vi se. Gud, jag kan inte göra någonting med de här stackars naglarna. Du vet, vanligtvis så har jag haft ganska långa naglar ganska länge. Jag tar lite till på. Under en väldigt lång period, men nu har inte jag haft det på ett tag. Nej, men man blir ju otroligt handlingsförlamad när man inte har haft naglar på ett tag. Så ni får se mig fumla i den här. Men den här krämen är fet utan att vara oljig. Den är väldigt, väldigt rik. Den ger en fin lyster i huden som sitter svinfint under makeup. Och nu när jag har den så kommer jag använda den massor. Och den här är verkligen så härlig. Den har lite, lite solskydd i sig. Jag tror att det är SPF 15. Men den lämnar inget typ av white cast. I alla fall inte på min ljusa hud. Och ja, den är bara helt otroligt fin. Så I really like that. Om ni undrar så för ett år sedan ganska precis, så testade jag Charlotte Tilbury för första gången. Alltså ett full face. Jag hade kanske testat någon enstaka produkt innan, men inte så. Och den videon kan jag länka här nere om ni vill se mer av ett första intryck. Sen har jag faktiskt en helt ny primer idag. Och jag hade inte tänkt att jag skulle testa den här idag, men jag kan ju faktiskt testa den på ena halvan tänkte jag. Det här är Wonder Glow Instant Soft Focus Beauty Glow Primer. Ni vet att jag älskar den i glasflaska som är. Jag kanske skulle ha tagit fram den, den är ju här bakom. Men det är alltså en
vad heter den, beauty filter. Och det är typ som en hybrid mellan en väldigt väldigt lätt täckande foundation, en highlighter och en primer. Och den är så fantastisk. Men när jag testade den så var det jättemånga som bara, men hallå Margareta, du borde verkligen testa Wonder Glow. Och jag fick faktiskt en liten Wonder Glow i någon av kalendrarna i år. Men jag vet inte var jag har lagt den. Det kan vara så att jag helt enkelt inte sparade den. Då fick någon utav er den i de här boxarna då. Men i alla fall 40 ml lystergivande primer. Och jag kommer då ha den på, jag kommer ha den på höger sida. Så oj, det ser ut att vara ganska mycket lyster. Oj, ja. Yeah. Men det här är alltså då, nu ska vi se, Wonder Glow Beauty Glow. Under foundation kan man ha den då för att få ett lit from within glow. Man kan också använda den ihop med magic creamen för ett top lasting glow. Och det får jag väl säga, jag har ju krämen under så att det kan man säkert jämföra med. Eller ska man ha den över foundation för att få en väldigt väldigt mild highlighter. Och jag tycker att den har ett superfint glow. Det här är en typ av glow som jag tror att väldigt många människor vill ha. Det här, alltså jag har inget glitter på min hud, ingenting så. Min hud är inte jättebra nu för att jag har pillat så mycket. Men nu när jag har naglar så kommer jag inte kunna pilla lika mycket. Så, excuse that. Alltså gud, jag har liksom stora sår överallt. Never mind. Men, superfin typ av lyster som jag tror att jättemånga vill ha. Just att det är liksom inget glitter, inga tydliga skimmerkorn, ingenting. Utan jag har bara lite mer lyster på den sidan än andra. Så det här kommer vi ihåg nu då. Den här sidan är alltså Wonder Glow. Och jag kan inte säga så mycket om en primer egentligen. Ni kommer ju få ett wear test i den här videon för att vi ska testa foundationen såklart. Men jag kan inte säga så mycket om en primer i ett första intryck. Men jag vill absolut ändå visa den nu när jag ändå har köpt den. Och om ni också undrar vart jag har köpt mina Charlotte Tilbury-produkter, så kommer jag lägga lite reklamlänkar här nere till ställen som jag tycker om att handla Charlotte Tilbury på. Jag har också köpt några av de här grejerna från Charlotte Tilburys egna hemsida. Där är det ingen tull. Ingen av grejerna jag länkar är tull. Det är ingen egen tull och hemsidan är bra att beställa ifrån. Problemet med det är att de är ganska långsamma, så det tar ganska lång tid att få grejerna från Charlotte Tilburys hemsida. Foundationen då, för att jag beställt det här i två olika saker. De här beställde jag när det var Black Friday erbjudande. Eller nej nej nej, inte Black Friday, när det var något erbjudande här nu vid jul, whatever. Det kom i alla fall under tiden vi var på semester. Och den här väntade jag in nu då, när den släpptes, och den här beställde jag från ASOS och kom på 36 timmar. Så låt oss köra. Jag ska öppna den här och så ska vi se hur de ser ut. Gud, jag kan ju inte, man ska inte använda naglarna som verktyg, speciellt inte första typ så här 48 timmar innan naglarna 100% har härdat, för de härdar liksom första. Okej, så kartongen såg ut så här. Inte för att alla kanske bryr sig, men om man undrar, om man tittar på nätet så ser den ut så. Och jag älskar, jag älskar YouTuber. Så här ser alltså själva foundationen ut. Ser skitfin ut, jag älskar som sagt tuber. Och den här heter då alltså Beautiful Skin Foundation. Det här är nummer ett, den kommer absolut att vara för ljus. Som ni kanske ser på mina händer, man ser i alla fall här där jag har haft klockan. Så är jag fortfarande lite solbränd efter Zanzibar. Men inte jätte, men jag får nog använda den här idag. Det här är i alla fall nummer tre. De ser verkligen neutrala och härliga ut. Jag förväntade mig inget mindre av Queen Charlotte Tilbury herself. Jag börjar med nummer 03. Eller N3, förlåt. Okej, trean kommer vara perfekt idag. Ettan kommer jag absolut behöva om ett litet tag. Den är tjockare än jag trodde att den skulle vara i konsistensen. Den är absolut inte tjock, men den är tjockare än vad jag trodde. Som ni kanske vet vid det här laget, när jag recenserar saker så försöker jag undvika spoilers eller titta på recensioner innan, för jag vill bygga min helt egna åsikt. Det här är en helt original beauty blender, det är bara en färg, amethyst tror jag. Och jag är ju en sponge kind of girl. Jag vet att Charlotte Tilbury inte är det dock. Den här kommer bli så jävla populär, hörni. Jag kan säga det här och nu. Och så dyr är inte den här. Jag tror att jag betalade 465. Och det är jättemycket pengar. I'm all for it. Men det är inte, alltså, det är inte så mycket liksom dyrare än vad många andra märken. Och det är inte liksom lyxmärkepriser, du vet, Chanel, Dior och så. Utan det är mer high-end priser. Tänk allt från Smashbox och över liksom. Jag tror typ att en Smashbox, Anastasia och så, vad kan de gå på? 365. Jag tar jättelite till här i pannan.
Tog jag rätt nu? Det gjorde jag. Någonting sånt liksom. Okej, alltså wow. Den här är så fin. Alltså, lyster är så trevlig. Det är ett lyster, inte en oljig finish. Helt fantastisk. Har täckt mer än vad jag trodde att den skulle göra. Alltså jag trodde att det skulle vara en superlätt täckande. Men jag menar, min hud är absolut inte dålig. Det är bara det att jag har de här små, du vet, verkligen såren som jag inte har kunnat låta bli att pilla på. Och ingenting täcker dem. Och jag vill inte täcka dem heller. Men allt annat täcker den så fint. Alltså den här sitter helt vansinnigt fint. Jag absolut älskar den hittills. Bara första intrycket, inget mer avancerat än så, så fin. Jag vet inte riktigt hur inzooma, eller hur ljuset blir nu när jag zoomar in lite grann, men vi testar i alla fall. Nu när jag testar kameran igen, men alltså den här är så fin. Oj, oj, oj. Om den är så här fin hela dagen så kommer det här att bli en ny favorit. Jag lovar alltså. Första intrycket är mer än bra. Som sagt, färg nummer 3, neutral, är perfekt på mig. Och då är jag lite mörkare, och då menar jag kanske en nyans mörkare än vad jag vanligtvis är när vi har recenserat foundations och så tidigare. Jag vet att ni är otroligt många som går efter vad jag har valt för färg. Så lite mörkare. Jag tror att det kommer bli perfekt. Jag tror att 3:an och 1:an ihop kommer liksom täcka hela mitt år, när jag är som allra ljusast och när jag är som allra mörkast. Så I really enjoy that. Två stycken saker som jag kommer använda som inte är nya men som jag absolut älskar. Det är Flawless Finish Powder ifrån Charlotte Tilbury och Liquid Concealer. Och det här heter Magic Away. Den här är snart slut, jag har gillat den här jättemycket, men jag hatar förpackningen. Hade den här haft, alltså för det första så kan man typ inte öppna den. Alltså den sitter, alltså jag kan inte, alltså en dag så tog jag en tång. Alltså jag tog en actual tång ur våran, nej jag kan inte använda den här idag. Alltså jag förstår inte. Men jag tror, det är därför den här inte är så populär. Jag tar en annan concealer, jag kan inte, alltså jag får inte utan det. Och det handlar inte om att jag är oljig eller flottig eller något på händerna. Alltså den är bara så himla glidig förpackningen. Och den sitter stenhårt här. Men den här är en jättefin concealer. Här innanför har den en svamp och jag hatar svampen. För det första så blir den skitäcklig och så är den helt wonky. Men produkten i den här är magisk. Hade jag frilansat som makeupartist just nu, då hade jag antagligen köpt den här och depottat den i någonting annat. Och haft, för de här är så fina. Och sen vet ni ju redan, om ni har tittat mina årsfavoriter och så, eller någonsin sett den här innan. Ni ser att den här är Beat Up. Det här är Charlotte Tilbury's Airbrush Flawless Finish Powder. Och jag har den i Fair. Och det här är nog ett av mina mest använda puder genom tiderna. Jag, i den här beställningen så har jag också beställt ett nytt. Men jag ska använda upp den här först. Så älskar så himla mycket. Jag slänger på lite concealer och lite puder. Jag kommer bara pudra precis runt ögonen. För att sen har vi som sagt krämprodukter att testa. Och mer puderprodukter. Och ögon såklart. Okej, så jag tog lite Pure Push Up Concealer, det är ju min ultimata favorit. Om ni har tittat på kanalen nyligen så har jag lagt upp en absolut bästa smink 2021. Och där är ju både pudret, concealern, massa annat ifrån Charlotte Tilbury. Nu ska vi gå vidare till ansiktet och jag gör klart ansiktet innan vi går in på lite ögonsminkning. Men jag tänkte att vi hoppar in i de här och det gör jag innan jag lägger någonting ifrån paletten, även om det inte är riktigt i ordningen som jag skulle lägga saker. Först och främst så är det den här sjukt omtalade contour wanden. Och för er som har varit på kanalen och tittat på min favoritvideo till exempel, så vet ni att spotlight healen i den här är wow. Alltså den är så bra. Det här är alltså Hollywood Contour Wand. Och det här är i färgen Fair Medium. Och alla de här har samma typ av förpackning. Det är alltså en det här är alltså en contour, inte en bronzer. Bronzen ifrån Charlotte Tilbury är förut så jävla bra. Nu ska vi se här så att jag inte får upp för mycket. Där ser ni att det kommer upp liksom ur den här. Och sen så har den en stängmekanism sen när man inte längre använder dem. Så nu kommer jag lägga lite på mina kontorställningar. Jag tror, oh, så jävla fumlig. Jag slängde iväg den, men jag har den här. Jag tror att jag börjar på den här sidan. Jag tar en borste först. Oj vad mjuk och fin. Åh, gud! Kolla vilken dröm, såg ni? Nu i alla fall lägger jag på de ställena där mitt ansikte naturligt, alltså inte konstgjort, naturligt har skuggor. Under, i mitt fall så är det under
kinderbenet. Ska vi se här. Jag trycker inte ut någon ny produkt. Det här är en contour som behöver inte så mycket. Det är en ganska varm contour. Vilket jag tror att många, speciellt om man har en kallare underton, skulle kunna använda den här som en bronzer. Men på mig blir det 100% en contour. Alltså den blandar ut så fint. Jag kommer gå över här med en svamp sen. Jag börjar på den här sidan. Det är också bra att diffusa den med en svamp om man har foundation och så på den. Okej, okay, så alltså wow. Vilket chisel, det ser verkligen ut som en skugga. Det kommer verkligen se ut som en skugga när jag har lagt allt kvar. Om man vill lägga contour på näsan och inte liksom ändra formen, så tycker jag om att lägga lite, alltså inte uppe på snoken, utan här under, när går jag direkt in med svampen, utan nere på själva, där skuggan kommer helt enkelt, efter näsan. Och sen finns det jättemånga som contourar till exempel här och så. Jag gillar på min form, för jag vill inte ändra någonting, jag vill framhäva mina kinder bara, så lägger jag här. En del människor lägger längst med käken. Jag tycker att jag är liksom lite för tjock för det, det ser bara ut som ett streck. Det blir helt enkelt inte naturligt på mig, så jag tycker föredrar att inte göra det. Man kan också contoura näsan med en sån här typ av produkt. Då rekommenderar jag att man tar typ en mindre pensel, målar ut och bländar sen. Det jag kan säga är att den bländar helt fantastiskt bra. Glöm inte bort att klicka ur den här sen. Jag förstår verkligen varför den här har blivit hype. Superfin färg. Och för att om ni tittar, jag vet inte riktigt hur det ser ut på kamera. Det är lite svårt att säga eftersom jag håller på med ljusinställningarna. Skuggor är ju en sån sak som blir väldigt konstigt med ljusinställningarna. Det ser ut som en väldigt naturlig skugga på mig. Very impressed so far. Och sen hade jag egentligen nu då inte lagt rouge. Men jag måste, eftersom det är en kräm. Och det här är alltså Glow Gasm Beauty Light Wand i Peach Gasm. Jag tror inte att det är den här som har trendat den här färgen. Klicka, öppna den. Men den här är, jag vet redan att den här kommer vara fin. För att jag har sett flera såna här, alltså innan jag planerade att köpa dem. Men jag kunde inte låta bli. Och jag älskar ju, jag kanske lägger lite på näsan senare, men jag struntar i det nu. Jag älskar ju som sagt highlighten, så jag... Oj vad fin, kolla lysten. Nu blir det lite fel ordning då, men det kommer come around. Okej, jag hade kunnat, jag var lite snål för jag var rädd att den skulle vara för pigmenterad. Men jag hade definitivt kunnat fläska på lite. Det här är en väldigt, väldigt lystgivande blush, men alltså kolla. Oj vad fin. Okej, så fin. Alltså jag har typ älskat allting som jag har testat ifrån Charlotte. Inte riktigt allting, men typ allting. Och den här är så fin. Den här foundationen är också så himla fin. Måste bara kolla nära. So far, älskar. Alltså så himla fint. Superfina, men som sagt jag är inte chockad. Jag har ju som sagt highlighter i den här tidigare. Som jag på riktigt snart har tagit slut på, vilket är helt sjukt på en flytande highlighter. De här är så fina. De här kommer jag använda vansinnigt mycket. Jag bara vet att jag kommer det. Jag såg att på Charlotte Tilbury's hemsida, nu är de kanske slut. Jag vet inte om det var en julgrej eller så. Så sålde de den här och highlighten ihop som ett kit. Och jag hade ju redan highlighten så jag köpte inte dem så, men... Så bra grej, och den här basen ser sjuk ut. Om ni missade det förut, jag sa kanske inte det, men jag gjorde mina bryn lite fort förut när jag la concealern och det. Och jag la lite brow frizz bara, och sen fyllde jag i med min favorit ögonbryspenna ifrån Rapid. Det är en sån här, ska jag se här, tuschpenna på ena sidan och en vanlig traditionell brynpenna på andra. Älskar! Jag tycker kanske att den är lite, lite mörk nu när mitt hår är så himla ljust efter att vi var utomlands. Men det brukar vara lugnt när vi... är klara så. Nästa produkt är då alltså Nude Gasm Face Palette. Och alltså, skojar ni eller? Den här är så jävla vacker. Oh my god. Oh my god. Det här är då alltså, jag ska säga exakt. Vi har Super Glow, Multi Glow, Super Soft Sculpt och Super Sculpt, tror jag. Nej, det var, så måste det ju vara. Men i alla fall, på mig blir det highlighter, blush, som jag typ har lagt lite men ska lägga lite ändå. En mjukare kontor och en mörkare. Det är inte direkt en bronzer den här, så jag kanske behöver komplettera med lite bronzer efteråt. Men alltså, istället för den mörkare kontoren, där då, så hade jag faktiskt hellre valt den lite varmare. För att då hade den här varit allt
För det första tänkte jag att jag skulle visa bronserna. Det här är alltså Airbrush Bronzer. Och den ljusaste som är här, nej här blir det ju då, det är nummer 1 Fair och det här är 2 Medium. Det är ett ganska stort hopp här emellan. Jag trodde att jag skulle tycka att den här var perfekt för att den är så ljus, men den är faktiskt väldigt ljus. Så jag använder faktiskt Medium oftare än vad jag använder Fair. Jag hade ju gärna haft en mellanting till de här, men nu när jag har som sagt lite solbränna så är det Mediumen jag kommer att använda. Men jag ville visa er för att det är ju faktiskt en skillnad. Jag ska strax lägga den, men först så tar jag en pensel, jag älskar de här ifrån Reffer. Och sen så kommer jag ta den ljusare kontoren. De här är så mjuka pigmenterade och de är också bakade. Sen kommer jag förstärka den här kontoren, oj vilken fin. Förstärka kontoren från tidigare. Oj oj, det här kommer bli så bra när det är färdigt. Och sätta den liksom lite på näsan, och den här känner jag är lite mer i färg för mig att kunna ge skugga på min näsa. Jag vill inte liksom ändra någonting på min näsa och ingenting, men jag vill liksom ibland ge den lite mer liv. Det blir väldigt mycket så annars att det blir väldigt platt i mitten av ansiktet. Oj vad fin den här kontoren var. Hohoho. Men jag ska komplettera med en bronzer. Och jag tar den stora 22 ifrån Reffer också. Så himla fin. Det här är ju lyxpenslar utan dess like, men oh. Och så lägger jag då bronzer på alla ställen där jag vill förminska, trycka in, skulptera som inte har en naturlig skugga. I pannan så har du ju liksom, det är ju längst upp på ditt huvud, så du har ju ingenting som ger en skugga där. Och jag lägger inte direkt någon bronzer på här, men jag connectar lite grann ut i råget. Och sen kommer ju highlighten att connecta där ytterligare. Och sen, jag vill inte att den där ska vara för kall mitt på näsan. Vill man så kan man också göra sig själv lite solkysst här på haka, lite på kinder och så. Men det handlar mer om en solkysst effekt. Och det där är en diskussion om egentligen vad man tycker, mer än hur tekniken funkar. Men den här är så fin, den här bronsen. Alltså den här basen just nu. It looks pretty damn good to me. Men bronsen är som sagt inte ny, men jag älskar den. Nu ska vi lappa på lite. En av mina favorit highlighterpenslar är den här ifrån Flair. Ni vet ju att jag älskar Flair. Det har typ blivit mitt favorit sminkborstmärke. Även om jag tror att Hiccup är mina ultimata favoriter, så älskar jag Hiccup också. Nu kommer jag ta highlighterdelen först. De är ju bakade så att de är ganska liksom, man får gräva lite grann. Det är, kolla. Kolla. Och det är för övrigt den här bakade effekten. Det är för att man verkligen ska få det här mjuka och uppbyggnadsbara. Som Charlotte Tilbury gör så jävla bra. Alltså lägg ägg. Lite på näsan. Jag tror att jag snuttar lite här också. Alltså. Jag tycker typ egentligen inte att jag behöver så jättemycket. Jag använder det bara för att visa. Så mycket rouge till, för att jag tycker att jag har tillräckligt. Men så jag tycker det är lite oblandat här med mitt hårfäste, men jag ska släppa ner håret sen, så it doesn't really matter. Men jag vill typ testa. Jag tar lite utav råset ändå på samma pensel. Även om vi, det här måste typ vara samma färg. Stod det vilken färg det här var? Nej, det står bara multiglow. Annars hade den här hade varit så fin som en highlighter på en mörkare hudton. Men den här är så lik den flytande råset som jag hade i färg och ton. Jag har den här ögonskuggspaletten. Det här är Charlotte Tilbury's Instant Eye Palette Smoky Eyes Are Forever. Som jag fick på köpet när jag köpte deras julkalender i, eller adventskalender i julas. Den finns att köpa separat. Det var bara typ som en sån här, om man köpte adventskalendern första dagen när den lanserades, så fick man en gåva i år, eller då 2021, så fick man den här. Året innan det så fick man Charlotte Tilbury Magic Perfume. Och den kommer då indelad i, alltså det ligger en plastgrej här i, där den är indelad i 1, 2, 3, som tanken är då, men det skiter ju jag i givetvis. Men den här är så fin. Tänk dig den här i ett makeupartist kit som gör typ brud och bal och så. Oj. Och till mina naglar här. Jag borde använda de gröna ju, eftersom jag har så mycket grönt idag. Jag har någon typ av ögonpenna också tror jag. Yes, det köpte jag. Rock and Cole
Iconic Liquid köpte jag tydligen. Vi ska se här. Minns inte ens vad jag köpt. Nej, cool, ja. Det här är en svart kajalpenna. Jag kanske använder den alldeles strax. Ja, ni kanske vill se hur den ser ut förresten. Det här är alltså Rockin' Cool och den hette Bedroom Black. Och jag har en sån här i brunt sen tidigare som jag älskar. Jag tror att det är samma formula. Den är i alla fall svinhärlig. Men nu ska jag göra någon typ av sminkning. Vet ni vad? Jag tror att jag börjar med den här. Jag lägger kajalpennan fokus på ytterkanten. Längs min franslinje som ni ser här. Sen tar jag en penna. Den här är rak. Jag målar lite direkt på. Den är bara stenad förut. Den är inte grön. Det här är också ifrån Flair. Sen börjar jag att jobba in den här i ytterkant. Den bländar jättefint. Inga konstigheter. Jag lägger på lite nytt svart längst ner. Det finns en svart skugga i den här paletten också. Så jag kan alltid förtydliga det svarta sen. Det här steget är liksom inte... It's not essential. It's not a, det måste inte vara perfekt. Du kan också göra det direkt med skugga om du vill det. Jag gillar bara, jag vet att det här kommer hålla hela dagen om jag gör en bra kajalbas. Jättetrevlig kajalpenna att jobba med. Den bländar ut så fint. Och som sagt, jag skulle lägga skuggor över den här. Så den behöver absolut inte vara perfekt. Men den behöver vara något sån här jämn ögonen emellan. Så att den ena till exempel inte är jättemycket mörkare än den andra och så. Och sen får man hela tiden, jag tycker om att jobba lite där och lite där och lite där. Men man kan inte jobba för mycket så. Se till att få hela vägen ner. För att den torkar ju faktiskt ner. Men den här var väldigt trevlig att jobba med. Den torkar ner direkt, men jag har ändå lite tid att jobba med den. Och vill man så kan man göra det här lite mer noga. Och sen bara använda... kajalpenna eller en eyeliner eller så. Behöver ju inte göra alla stegen som jag gör. Men jag vill testa den här ögonskuggspaletten. Men jag tänker inte göra någonting avancerat. För att jag har inte tid om det här wear-testet ska börja ordentligt. Men jag tar nu den här svarta skuggan. Och den här. Och nu är det viktigt när man jobbar med en svart skugga. Att man slår av ordentligt. För jag har redan gjort min bas. Jag vill inte att det ska ramla ner svart ögonskugga på min bas. Oj vad svart. Så jag trycker den här alla längst ner. För att där vill jag att det ska vara... Svart. Oj, vilken svart ögonskugga. Det gör mig jätteglad. Verkligen. Flair nummer 304 som är platt men ändå lite give. Tar jag nu bara och hjälper till att fluffa kanten. Det blir då en kombination utav ögonskuggan och kajalen. Vill man, speciellt om man vill köra lite rockigare look eller så, så kan du 100% bara lämna det så här. Det ser jag speciellt med sen när mascaran kommer på. Så blir det sjukt rockigt och sjukt fint. Men jag ska vara lite extra. Och jag ska nog gå rakt på ett skimmer tror jag. Jag kommer ta den här gröna i mitten av den här koden. Jag tycker att den ser matchar min tröja allra bäst. Se till då som jag sa innan att ni är försiktiga så att det inte ramlar ner. Vill man vara extra typ så här. Extra så kan du ju hålla typ en servett under ögonen eller så för att det inte ska falla ner. Men nu ber vi till guden att det här blir bra. Jag tar inte för mycket produkt på den här. Och sen jävlar vad fin. Sen bara försiktigt, inte hela vägen ner riktigt, men över den här. Det ramlar ner lite grann. Då tar jag en helt ren pensel och försiktigt slår bort. Jag tror inte på konceptet att trycka fast massa puder och sånt innan. Åh, vad fint. För att oddsen att du blir astorr under dina ögon är asstort. Precis på samma sätt som jag inte tror på att pika och så. För det är ju essentially vad du gör liksom. Okej, det här blir hur bra som helst. Och sen då så börjar jag röra lite grann uppåt. Den här... var så pigmenterad, den här skimriga, så mycket av det svarta försvann. Så jag tar bara lite grann på första penseln och det svarta. Den kommer vara enkel att sota in här längst ner nu, så att det fortfarande blir lite mörkare. Alltså, wow! Alltså, det här blev så bra, den här var så fin, den här kommer jag... Nu är jag typ arg att jag inte använt den här tidigare. Den svarta är så svart och den här skimriga var så fin. Jag tror kanske att jag ska ta en liten underbryn. Jag är inte ett jättebryn bens highlighting fan.
Först och främst ska jag ha en liten spoolie, men först bara borsta upp mina bryn nu när de har satt sig, så att de inte klabbar ner sig. Brow freezen är ju helt fantastiskt tycker jag. Det gör man som man vill. Sen tar jag i alla fall en liten skimrig, eller en liten pensel till en skimrig skugga. Nu frågar om jag ska ta den här ifrån Happy Eyes-delen eller den här från Love Eyes. Jag tror att jag tar den här som är lite kallare, för den här gröna kommer det vara fint till tror jag. Sen tar jag bara jättelite på den där och så oj vad mycket, eller oj vad pigmenterad den var. Gud, de här skimrarna. Och sen tar jag lite grann i mitt inner corner. Och jag vill verkligen säga lite grann, för att jag gillar inte när det är jättemycket. Men gud, den var så pigmenterad. Holy smokes. Jag kommer sätta på mig ett par lösögonfransar eller bara mascara. Jag bestämmer mig sen. Någonting kommer jag göra. Men först ska vi göra läppen. Jag har en läpppenna. Lip sheet har också gått viralt på TikTok. Alltså jag är alldeles för mycket på TikTok. Glöm inte bort att följa mig där förresten. Jag är superrolig. Jag heter samma sak som på Instagram. Margareta Gras, bara ihopsatt. Det här är i alla fall deras iconic nude. Och jag hoppas att den här färgen är bra på mig. Men den ser bra ut. Jag tjuvkikade förut. Den ser riktigt bra ut. Så den kommer vi att måla på. Den här färgen är så bra på mig. Den här färgen var så himla fin. Jag tar en pensel sen efteråt och bländar in den här lite grann inåt. Och det är helt enkelt för att jag ska ha som en gloss över bara, tror jag. Jag har lite olika läppalternativ, men jag är så himla torr just nu för mina eksem är quite cray cray. Mm. Superfin läpppenna. Den här. Tänk er ett lite ljusare läppstift i mitten. Men jag köpte de här som jag är så jävla taggad på. Det här är ett julkit tror jag. Men de här finns att köpa utöver julgrejer liksom. Det här är mini collagen lip bath. Och det här ska tydligen vara sjukt, sjukt glossiga, plumpande och återfuktande läppglans. Och jag har också den här som är Tinted Love Lip och Cheek Tint. Men jag bestämde mig nog, jag kanske gör typ en TikTok med den sen eller så. Nu ska vi se här, jag ska bara ha lite hjälp att få upp den. Gud vad jag kliar min näsa nu. Men den ser alltså ut så här, kolla. Och jag har inte testat den som sagt, men det ser ut typ, gud vad gott att lukta. Jag älskar att lukta på saker. Men det ser i alla fall ut mer som en stain. Och det testade jag, men jag tänkte det att mina läppar är alldeles för torra för det idag. Sen hade jag ett nytt färg på ett läppstift. Det här är Pillow Talk Medium 2. Som jag fick i adventskalendern. Men som sagt, jag tror att jag är lite för torr för att testa sånt idag. Så jag testar dem helt enkelt senare vid ett annat tillfälle. Men följ mig på TikTok, det är stor chans att jag kommer att testa sånt där. Nu ska jag ta det här lip collagen kittet. Aj, vad fina. Åh. Alltså, kolla de här tre. Jag älskar ju för övrigt också mini läppstift och sånt. För att jag gör ju typ alldeles ut på några. Jag tror att den här passar bäst till det jag har idag. Eller den här. Den här är lite för varm. Jag tror att jag tar den här. Det här är alltså, ja, Pillow Talk. Pillow Talk är ju Charlotte Tilbury's mästare. Gud, vilket, det är ett hjärta. Applikatorn är ett hjärta. Okej, den här kommer plumpa. Jag hoppas inte att den kommer göra ont. Den är lite så här mintig. Det kanske inte var bästa idag. När mina eksem är lite... Jag kan säga det att mina favoritplumpers dock gör inte ont, inte ens mina eksem. Min ultimata favorit är ju Buxoms Plump Shot. Den är så effektiv och så plumpande, men gör inte ont på mig. Trots mina ibland liksom helt såriga läppar. Mintig, jag känner hur den börjar plumpa, men den gör absolut inte ont någonstans. I'm very excited. Det sista jag ska göra, jag tror att jag tar, jag tar den här tror jag lite bara, så kommer jag ta... den mörkbruna kanske. Inte riktigt den svarta. Och sen kommer jag bara lägga lite grann precis i yttre delen av mitt öga. Om ni ser ungefär vad jag la den. Svårt att förklara. Och det här är inte nödvändigtvis något som alla behöver göra, eller vad man ska säga, för att få till den här looken. Men jag tycker att mina ögon blir så jäkla men de blir så korta Om jag inte gör någonting på min underfrans. Så bra! Jag tar på mig mascara eller fransar. Ska jag ha fransar eller ska jag ha mascara?
Jag testar mig fram, så ska jag se. Jag ska se hur det ser ut med bara mascara, annars kanske jag ser på mig framför. Wow. Och sen så får ni se hur allting ser ut med den här. Läppen är to die for alltså. Så, nu då så har jag allt smink på mig. Alltså den här basen ser så himla fin ut. Som sagt, om jag skulle hålla för här och de här så skulle min bas vara det bästa jag haft på väldigt, väldigt, väldigt länge. Och det tycker jag är jättekul. Jag har testat några saker på kanalen på senaste och varit så negativ. Och det känns så roligt att kunna vara jättepositiv. Om jag också ska prata lite om Wonderglow än, så tycker jag att sminket ser bara ett uns lite mer lystrig på den sidan där den är. Annars märker jag ingen som helst skillnad på det, tror jag. Men basen ser jättefin ut och jag tycker jättemycket om de andra produkterna också. Så det ska bli jättekul att se. Så nu syns vi igen om några timmar, så ska vi se hur det ser ut. Jag ska filma en annan video. Jag ska börja redigera den här videon, för förhoppningsvis ska ni få den redan idag när jag spelar in den här. Och sen så får vi se vad det blir utav det. Tjena mina kompisar, jag inser just att jag har läppstift här. Jag åt precis för en liten stund sen. Det var ju snyggt, så då får jag nöja så här. Precis här bara, tror jag. Jaja, det får vara som det. Jag har ätit för lite stund sen. Läpppennan sitter jättefint för övrigt. Men lipglosset är såklart borta. Men det är okej. Alltså, det har gått 3,5 nästan timme. Nej, det har gått mer än 3,5 timme. Sedan första, eller sen var färdig. Allt ser jättefint ut fortfarande. Det har inte lagt sig någonstans och så. Precis som vilken foundation som helst, men värt att bara nämna, så är det inte så fint typ där jag har sår och så. Men alltså, ingen foundation är fin på typ sår och så. Så att jag är liksom inte så chockad över det. Med det sagt så tycker jag att allt annat ser jättefint ut. Ögonskuggan har inte ramlat ner. Nej men så, allt sitter jättefint. Blush, bronzer, contour. Allt verkar sitta som det ska. Jag är jättenöjd hittills. Jag ska fylla på läppglanset nu, för nu ska jag och Fredrik åka och handla. Jag kan inte göra någonting med dessa naglar. Alltså jag har haft långa naglar i flera år. Alltså massor utav tid. Men jag är så ovan nu när jag inte har gått på typ ett halvår. Och ja. Nytt lipgloss det här, älskar jag för övrigt. Jag förstår varför det här har blivit populärt. My god. Verkligen så bra. Jag vill verkligen påminna er om att om ni börjar bli sugna på att handla någonting, kom ihåg att använda mina reklamlänkar. Under varje YouTube-video på hela min YouTube-kanal, så längst ner så finns det en lista med de vanligaste butikerna som ni kan handla från. Men i det här fallet när vi pratar om till exempel Charlotte Tilbury, så kommer jag länka vart ni kan handla Charlotte Tilbury här nedanför och vilka produkter jag har använt. Så har ni några fler frågor så är det bara att fråga. Men jag tycker att det här ser jättefint ut hittills. Så jag är mycket, mycket imponerad. Den här foundationen är verkligen jättefin. Jag märker ingen skillnad för övrigt på sidorna med primer och inte primer. Men hej allesammans, nu har jag hållit ut så länge jag bara kan innan jag måste sätta mig och redigera den här. Alltså jag redigerat klart videon redan, men för att ni ska kunna få den här videon idag. Men alltså wow, jag är så imponerad. För det första så måste jag säga att på senaste tiden så har jag känt mig så torr och stram under makeup. För att jag inte har tagit hand om min hud så jättebra. Som sagt, det har varit ganska stressigt och min ryggonten och allting, så har det liksom inte varit prio att hålla på med min hudvårdsrutin. Men Magic Creamen har verkligen gjort att det känns superbra under min makeup idag. Och där har givetvis också Wonderglowen en funktion. Jag måste dock säga att jag ser väldigt lite skillnad på sidorna. Men jag skulle faktiskt säga att hela kindpartiet här ser lite bättre på primersidan ut faktiskt. Sen är det ju såklart foundationen. Jag tycker att den är jättefin. Alltså jag har ingenting att gnälla på egentligen. Jag ser lite torr runt näsan, lite mot munnen. Glöm inte bort att jag har ätit flera gånger. Jag har varit igång här hemma. Jag har jobbat hela dagen från jag gick upp i morse. Och jag har liksom svettats. Alltså jag ser bara bra grejer, alltså med den här överhuvudtaget. Jag har ingenting negativt att säga. Det här är ju verkligen någonting för torra människor eller någon som vill ha mycket glow. Men det är mycket lyster i den, men den är inte speciellt fet, vilket jag tycker om. Och allt annat som jag har testat, jag har ingenting negativt att säga om någonting egentligen. Är det någonting då egentligen, så är det väl att jag tycker att den här paletten, Nudegasm, att jag önskat att det varit, hade varit en typ mer bronzer och en contour istället för en ljus contour och en mörkare. För att där kommer jag liksom alltid behöva komplettera med en bronzer. Men ärligt talat, 90% av tiden så sitter jag precis här där jag sitter just nu och filmar, och jag har ju skåpen här precis bakom mig. Så att jag känner typ samtidigt inte att det är världens big deal. Men det kan vara en big deal för
andra. Jag älskar läppglanset. För er som inte vet vilken jag använde, ifall jag inte sa det innan, jag tror att jag gjorde det. De här kollagenbasen valde jag pillotak i. Och den har varit så bekväm, så skön hela dagen. Den har plumpat jättefint men inte gjort ont, ingenting. Den har liksom tinglat lite grann. Den är fräsch och härlig och mintig, men den är inte, gör inte ont överhuvudtaget. Så jag är jätteimponerad, ögonskuggorna är jättefint. Jag har smetat lite grann här, det har ramlat ner lite grann här. Men alltså vi är ändå på, klockan är 18 och typ, jag vet inte exakt nu, det ser ni i timestampen, men 18 och någonting. Och jag började 11 och någonting. Så det är ändå ganska många timmar, och ganska många timmar utav ganska intensivt testande. Så jag gillar det verkligen. Hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar om ni vill handla någonting. Använd jättegärna mina reklamlänkar här nedanför. Tryck jättegärna tummen upp också så jag vet att ni gillar den här videon. Om ni vill se fler som den. Tack så mycket. Hej då.